Hej hej, välkomna till min kanal på YouTube. Idag använde jag faktiskt inte den där kameran för vi hade en laptop förut som jag tror jag använde i mina gamla videos, i typ jättegamla videos. Och jag har gjort jättemånga spel på den på Roblox. Och den sladden, eller det var något fel med den, den laddade inte. Så jag kan inte importera videos från den där än. Så vi har en annan fast den är jättegammal. Så jag ska vänta tills den blir fixad. Det kanske tar typ en vecka kanske, inte, men den där kameran är på en hemmagjord hylla och jag har faktiskt byggt en till hylla som är, jag tror det är mycket bättre som ni kan se, så den är större fast nu jag har upptäckt nya saker som är mycket bättre, typ det här som jag inte kan, så det är ingen gupp här. Och sen har jag två plankor här och en sån där metallbricka, och jag har ändå samma sån där liten grej, så om den här böjs ner så puttas den mot väggen så den inte typ så blir det svårare för den att snäpa. Fast nu alla de här högtalarna, jag kanske sätter några där. Eller så har jag mina jättesmå radioapparater. Jag har beställt en till sån där. Då kanske jag har den där och den andra som var en sån. Fast de här två, det är nog exakt samma. Och den här trodde jag att det var något fel med. Men jag kopplade in en antenn. Ja, då fungerar den igen, så det var bara att jag inte hade en antenn inkopplad. Fast då, de kanske jag sätter där, för jag tror det får plats med typ 3 eller 4 av de paddar. Annars kommer jag nog sätta lite högtalare. Så kommer det här bli mitt skrivbord faktiskt, för jag har inget skrivbord just nu. Och därför jag har min dator. Det är tur att den här radiomöbeln inte har några luckor där uppe. Så då kan jag använda det som ett skrivbord. Andra radiomöbeln är här och den är helt täckt av saker. Och lite högtalare faktiskt. Den andra är täckt av mer högtalare. Så det är... Och de här högtalarna... alla kommer inte få plats där uppe, för om man tittar här, några typ, de får nästan plats på den här radiomöbeln. Fast jag tror jag kommer sätta upp dem. Och jag har faktiskt en ny YouTube-kanal som jag pratar engelska och gör Roblox-videos. Jag har försökt gjort det förut, men den här gången så tror jag att jag har gjort det bättre. Och jag ska se hur populär jag kan bli på den kanalen. Den heter faktiskt Dumbly Fumbus. Och jag kommer faktiskt, jag orkar inte lämna en länk eller någonting nu, för om ni ens vet hur man skriver in det så får ni leta efter den om ni vill. Fast jag typ har gjort 3 videos. Och sen gjorde jag så alla mina konton prenumererade på den bara för att göra lite boost. Så några personer har tittat på dem som inte är mina konton. Men den kan ni hitta på om ni vill, om ni hittar den. Dumbly Fumbus heter den. Okej, jag vet inte om ni kanske inte vet hur man stavar det. Men ni får titta på den kanalen om ni vill. Fast jag vet inte vad mer jag ska bygga sen. Jag kanske bygger en till hylla. För typ jag... Den här är faktiskt gjord av plankor från min gamla säng. Från typ ett år sedan. Då stod den här.
Och det var faktiskt jättelänge sedan, så den har jag nu skrotat. Det var ganska länge sedan faktiskt, typ några månader eller kanske längre. Fast det är plankor från den, och plankorna är faktiskt ganska bra, så då kunde jag bygga en hylla av dem. Fast den där, man kan se skillnad, hur kvalitetsskillnad. Men det är för den här är gjord bättre än för jag redan gjorde en. Och den vart inte så bra, och då lärde jag mig grejer som jag inte skulle göra. Så det här vart mycket bättre. Och jag bytte ut en kartong mot den här kameran, om ni inte såg på min förra video tror jag det var. Och Gaser Bra på YouTube, han frågade om jag trädde var typ gashögtalare grej. Och det var inte det, fast om jag satte igång den här då, så kan ni se att den fungerar. Man kan filma in en video, men jag har redan gjort en video om den, så titta på den videon ifall ni vill veta mer om det. Så det kommer nog allt för den här videon, tror jag. Fast tre radioapparater har jag beställt från Tradera, så de borde komma snart, så den där hyllan är ganska bra. Fast det kommer nog allt för videon. Annars kommer jag bara prata mer och mer. Så hej då, vi ses i nästa video.